Vällingby i Stockholm. Det är en torsdag morgon, klockan är 06.25 den 24 maj år 2018. Här är promenadstråket, ett bostadsområde. Och här ser vi tunnelbanan susa förbi mot innerstan. Välkommen till bostadsrättsföreningen Kapprocken. Till höger här. Här bakom har vi Sankt Jakob gymnasium. Där numera Vällingby teater är inhyst numera. Väldigt vackert här när det är grönt. Bra att vi har så mycket parkområden här. Det är mycket fågelljud. Det luktar härligt. Så här ser det ut där vi kom.
Ja. Här framme har vi Vällingby rondellen. Här kommer den här västerleden att komma upp till höger. De håller på att arbeta med det. Just det, idag är faktiskt, ja, vi är i slutet av maj, den 24 maj år 2018. Klockan är väl kring 6.30. Det är väl lite småkyligt, så 12 grader tror jag det är. Folk är på väg till arbetet. Och den här rondellen, Bergslagsvägen. Härifrån kommer trafiken inifrån stan, från Bromma. Och där borta går det mot Vällingby. Det här gatan heter Kirunagatan. Det är här Kirunagatan börjar.